Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V75:ans första avdelning. Snabb långt utifrån nummer 7 Gigant Slugger som är på väg mot ledningen. Där bakom följer på innerspår 2 Victoria Fame, först i andra spår 4 Beckman. Som fjärde följer nummer 6 New Line. Diskvalificerad nummer 1 Smash Express, Peter Untersteiner. Strax ur den första kurvan, 4 Beckman är på väg att ta över. Åke Svanstedt mot ledningen med nummer 4 Beckman får bakom sig 7 Gigant Slugger. Strax upp till 500 meters passeringen. Halvvarvet på kilometertiden 16,6. Vi har tredje invändigt för nummer 2 Victoria Fame. Sedan följer på innerspår nummer 6 New Line. Där bakom på innen 5 Vispen. Framåt först i andra spår en bit ner i kön 11 Jewish Bucko. Har med sig 2 utvändigt 3 Goldomaster. Ut som, tittar vi längre ner invändigt så har vi som sjätte på innerspår 9 Love You More. Där bakom nummer 8 Nimbus Huxtable. Lucka till 1 Smash Express och 10 Tided Accelerator. 8 Nimbus Huxtable går ut som sista häst i andra spår samtidigt som 4 Beckman passerar varvet på 19,4. 4 Beckman leder med 2 Victoria Fame på utsidan. Sedan följer 7 Gigant Slugger i rygg på ledaren, tredje invändigt. Där sitter nummer 6 New Line. Fram i andra utvändigt 11 Jewish Bucko. Tredje utvändigt 3 Goldmaster. Fjärde utvändigt 8 Nimbus Huxtable. 1200 meter kvar, de är på väg upp för passering 1000 meter. 4 Beckman leder, har nummer 2 Victoria Fame på utsidan. Varvet på 17,6 i rygg på ledaren. 7 Gigant Slugger, andra utvändigt 11 Jewish Bucko. Tredje in för 6 New Line, tredje ut 3 Goldmaster. Fjärde invändigt 5 Vispen, fjärde utvändigt 8 Nimbus Huxtable. Sist på innerspår 9 Love You More. Sist i andra spår 10 Tided Accelerator. Lucka till 1 Smash Express. Strax ut på den sista bortre då i silverdivisions försök nummer 4, V75:s första avdelning med 4 Beckman i ledningen. Inga attacker från kön ännu så länge när vi passerar 1500 meter på kilometertiden 17,3. 4 Beckman leder, har knappa längden till utvändiga 2 Victoria Fame, ryggledaren 7 Gigant Slugger. Attacker tredje nu från nummer 3 Goldmaster som drar med sig 8 Nimbus Huxtable. Vi har dem i slutsvängen, mindre än 400 meter kvar med 4 Beckman i längdens ledning följt av 7 Gigant Slugger. Via spåren 3 Goldmaster från kön försöker också 8 Nimbus Huxtable. Men 4 Beckman rycker undan när klockan ringer, kommer först in på upploppet, har 200 meter kvar. Där bakom 7 Gigant Slugger, 4 Beckman leder, 7 Gigant Slugger ut i andra spår och utmanar. 4 Beckman, 7 Gigant Slugger, det är klart grepp invändigt för Åke Svanstedt och för nummer 4 Beckman.